Ja, god dag och välkomna. Vi ska fortsätta med mer musik här i tvåan eftersom det är söndag eftermiddag och klockan är 16. Närmast blir det spelmansmusik från Zorngården och om ungefär 10 minuter så får vi höra Rachmaninovs tredje pianokonsert framförd av den store ryske solisten Dmitri Alexejev. Ett par program inspelade på Zorngården i Mora presenteras några av Dalarnas bästa spelmän av den äldre generationen. Och i det första programmet är det Karl Ås. Visserligen bor han numera i Avesta, men han är en mästare på att framföra låtar från hemtrakterna i Älvdalen i norra Dalarna. Välkomna till Zorngården i Mora. Vi befinner oss i Anders och Emma Zorns hem som de skapade sig runt sekelskiftet. Idag ska vi inte ägna oss åt Zorns bildkonst utan en tonkonst som låg Zorn varmt om hjärtat, nämligen svensk folkmusik och i synnerhet dark. Zorn var ju en stor tillskyndare av folkmusiken i vårt land och han tog också initiativet till den första spelmanstävlingen redan 1906. Och vi har mycket att tacka Zorn för och det är väl han som egentligen har räddat till vissa delar musiken från den här tiden och det gamla bondesamhället. Och om vi nämner namn som Timas Hans och Jösse Anders och Hjort Anders Högkulle, Olle Tillman, Anders Frisell, Lars Ås, så är det namn som vi minns med aktning från den här tiden. Och de här spelmännen vi har här idag, de var ju alla i koltåldern då under Zorns sista levnadsår. Och de har mycket att berätta från den tiden, både med fiol och med sin mun. Ja, Kalle, jag tänkte börja med dig längst bort där. Ja, varför inte? Ja, varför inte? Ska jag sitta och gruva mig? Ja, det känns inte så. Nej. Nej. Om man läser i Nils Anderssons svenska låtar så står det en hel del fina ord om din far, Lars Ås. Det står då att han är kanske den främste tolkaren av Älvdalsdialekten på fiol. Det kan man väl säga om dig idag också kanske? Ja, försöker i alla fall. Du försöker? Om det sen lyckas. Ja. Jag tycker att ibland lyckas det. Det är när du och fiolen är sams? Just det. Det är så ibland. Får vi höra en genuin här? Ja, jag ska ju få höra en ifrån Eversberg. Jaha. Det var en som hette Karl-Erik Forslund som bor runt i Sverige. Bland annat för han efter Dalälven. Men Dalälven från källorna till havet. Och då var han besök i kommuner och sorter och träffade folk och spelmän. Bland annat i Eversberg. Och då träffade han spelmän där och de hade så ålderdom i musik. Bland annat en vals som han föredrog och kallade för stenåldersvalsen. Och den är väldigt ålderdom. Thank you.
Mm. Du, din far, han åkte omkring och tecknade upp också på Sorns uppdrag faktiskt. Han gjorde det, men om ni tittar i svenska låtar så har han det. Inte så mycket låtar från Älvdalen. Har du någon mer sån här gammal, fin lek eller något? Ja, men då är det för ett ögonblick att stämma om fiolen. Ja. Du hade alltså A-bas nyss. Jag ska spela en låt som Södersten har i svenska låtar. Den heter Broder Lars brudlåt. Det var en bror till Södersten som gifte sig. Det var Jyri Sandes där att spela. Den här skulle han ha spelat. Jyri Sandes, det var Nestorn han spelade med. Nestorn i Älvdalen. Han finns ju i svenska låtar, men han är ju gammal där i bild. Det gör ingenting. Den låter lika nästan. Du tycker? Mer eller mindre. Vad blev det för låt egentligen då? Jag kommer inte ihåg. Nej. Det är spännande varje gång. Ja, det är spännande varje gång vad det ska bli för låt. Ja. Du avslutar med en låt med A-bas igen. Ska jag spela med? Ta en bit till. Du har många att välja på. Det finns en låt i Bodavar här. Vad heter den för någonting nu då? Jag har rätt att fundera lite. Jag låter den inte i Älvdalen. Nej. Det var när jag hörde det här. En människa som ledde på en förgångande folk inte tyckte. Så gjorde hon.